Ja, hugger du på det här kastet, då är det nog det coolaste filmsekvens jag någonsin har fått. Nej, ta mig fan att den ska hänga upp sig i sista sekunden. Två bra kast på raken. Det är fan inte värd att få fisk. Den har hängt upp sig också. Det var